Christer Mattiasson, välkommen till Sirius. Tack ska du ha. Berätta, hur är första intrycken? Det är fantastiskt bra. Det är bra stämning, givetvis, när man har kritat på. Jag känner en glädje. Jag vill egentligen bara köra igång och jobba. Det är väl det jag vill göra just nu, men härligt. Mm. Berätta, vad var det som lockade med Sirius? Det är många delar som lockar. Jag har ju följt Sirius egentligen sedan Tolle och Kimmo här. Eftersom det är gamla lagkamrater och vänner. Och sett hur man har byggt upp den här föreningen. Hur man har byggt upp organisationen runt omkring och fotbollen man har spelat. Det är de absolut viktigaste bitarna för mig först och främst. Hur spelas fotbollen och vilken värme finns det i föreningen? Mm. Beskriv dig själv som ledare. En ledare som bryr sig om spelarna framförallt. Jag tycker de är fokuset för mig. Att få dem bra där ute. Sen om vi tittar som fotbollstränare så vill jag kunna äga spelet. Jag vill kunna ha mycket boll men samtidigt vill vi spela framåt. Det är otroligt viktigt att vi inte bara har en massa boll och vi inte omsätter det i målchanser. Vi vill kontrollera matcherna så gott det går och gärna vinna dem också. Mm. Lite över en månad kvar till träningsstart. Så ta oss igenom här. Vad väntar härnäst här i uppstarten? Oj, nu är det att sätta sig och plugga. Försöka få lite möten med spelare. Vad gör de? Vad är de bäst på? Prata med alla ledare runt omkring. Vad har de gjort? Och vad tar vi med oss? Så man inte kommer in och förändrar för mycket. Fotbollsmässigt så vet vi ungefär hur vi ska spela. Men vi vill ändå få fram det viktigaste hos varje spelare. Det blir mycket jobb och mycket tid framför datorn nu, närmsta tiden. Tack så mycket och välkommen till klubben. Tack ska du ha.